Jag heter Sverker Annerstrand, är specialistläkare i psykiatri och har jobbat med neuropsykiatri sedan 20 år. En neuropsykiatrisk utredning kan övervägas om man upplever svårigheter i sin vardag, i sitt arbetsliv eller i studier och man känner igen de här svårigheterna sedan barndomen. Då kan det röra sig om neuropsykiatriska svårigheter. En utredning är ofta första steget till en behandling och innebär en bra förutsättning för att förstå vad specifikt har jag svårt med och behöver jobba med och kan utveckla. En neuropsykiatrisk utredning som vi jobbar med består av ett paket med tider. Man kartlägger nuvarande svårigheter och funktionspåverkan men går även tillbaks till tidig barndom för att se om svårigheterna fanns redan där. Man jobbar ofta ihop psykiater och psykolog, ibland med arbetsterapeut. En vanlig missuppfattning avseende ADHD är att folk undrar om har det ökat eftersom diagnostiseringen har ökat. Och där är egentligen svaret att de här svårigheterna var lika vanliga förr. Men kraven på individen i samhälle, skola, arbetsliv har ökat. ADHD har ingenting med begåvning att göra, men de här svårigheterna kan hindra en från att få fullt utbyte av sin begåvning eller sina andra styrkor. Om man har fått en ADHD-diagnos via en utredning så kan man få hjälp på olika sätt inom Aleris. Det finns riktade ADHD-mediciner som ofta tar ner de här svårigheterna som vi kallar för kärnsvårigheter inom ADHD. Det har också visat sig att lära sig mera kring diagnosen och vad det betyder och vad jag kan göra själv för att minimera svårigheterna är verksamt. Och på Aleris psykiatriska mottagningar finns det också ofta gruppterapi för svårighet i vardagen med organisation, planering, genomförande, slutförande av uppgifter.